Jag heter Thomas Fritz och är digitaliseringsstrateg i Region Västerbotten och har det trevliga uppdraget att moderera detta svar. Vi ska få ta del av tre berättelser om hur det är att leda digitalisering i tre Norrlands största arbetsplatser om man ser till antalet anställda. Och vi ska börja med att presentera Thomas Molén som är CEO på Umeå kommun. Han arbetar med enheten för digitalisering och verksamhetsutveckling. Han arbetar bland annat med hur kommunen ska kunna genomföra sin digitala transformation och samtidigt öka den digitala kompetensen i organisationen. Thomas leder och utvecklar också kommunens digitaliseringsråd som består av representanter från de olika förvaltningarna. Han har tidigare arbetat med strategiska frågor kopplat till digitalisering i hälso- och distansvård inom dåvarande landstinget, nuvarande Region Västerbotten. Han har nästan så länge haft organisatorer i vården, eller i alla fall 24 år. Vi sitter om så springer Thomas en hel del. 8 Stockholm Marathon på raken har blivit, men vi får hoppas att han har det så någorlunda stilla. Och ska berätta om hur det är att leda digitalisering i Umeå kommun. Varsågod Thomas. Tack så mycket Thomas och tack för den fina presentationen. Då ska jag dela min skärm här så kör vi igång. Och ja, jag har ju fått så fin presentation så jag behöver inte ens säga vem jag är eller vart jag jobbar. Så jag tackar för det. Ska se att jag ser rätt fyr här bara. Yes, digitalisering och verksamhetsutveckling. Vi har en enhet på kommunen på stadsledningskontoret som jobbar med digitaliseringsfrågor över hela kommunen. Och den är ungefär 1,5 eller snart 2 år gammal. Jag har själv varit på kommunen i 1,5 år ungefär. Och vi är en ganska liten enhet än så länge. Vi är 5 stycken medarbetare. Vi har vår direktör Johan Gammelgård. Vi har Jenny som är servicestrateg. David som är huvudproduktägare. Jag, Malin Erlebrand som är kvalitetschef. Och saknas på bilden gör Thomas Häggström som är informationsarkitekt sedan sommaren. Så vi är en relativt liten enhet än så länge men håller på att titta på vilka förutsättningar vi behöver ha och förmågor för att driva den digitala transformationen i Umeå kommun. Och det som vi siktar på och vi ska bidra till det är ju kommunens övergripande mål kring att vi ska bli 200 000 invånare år 2050. Och där ser vi ju digitala transformationen som också är ett av kommunens övergripande mål som en möjliggörare för att nå det målet. Men här har man också adresserat då kompetensförsörjning, förbättra arbetsmiljön och medborgarnytta som den digitala transformationen specifikt ska bidra till. Och när det gäller till exempel kompetensförsörjning så har kommunen ett behov av att rekrytera ungefär 9000 anställda de närmsta 10 åren. Om vi fortsätter att arbeta på samma sätt som vi gör idag. Så här finns det förstås jättestora utmaningar både att kunna rekrytera men också hitta smarta lösningar och arbetssätt så att vi kan erbjuda den välfärd och den service som invånarna förväntar sig på ett effektivare sätt. Och hur kan vi uppnå då det här med hjälp av digital transformation? Och jag har paketerat det här i 4 stycken områden. Kultur, struktur, styrning och samarbeten. Som jag ser som 4 viktiga områden för att lyckas med den digitala transformationen. Och om vi börjar titta på kulturen. Så handlar det om att för att kunna bygga den kultur vi behöver för att skapa de värden vi vill så är det väldigt viktigt att vi skapar, att vi ökar förståelsen för vad digitaliseringen kan bidra till. Helt enkelt att vi ökar kunskapen och förståelsen för vad som krävs för att lyckas. Och här jobbar vi på olika plan idag. Vi jobbar med inspirationsaktiviteter. Vi försöker få med det här med digital kompetens som i sig är ett ganska svårt begrepp att rama in vad ingår i den digitala kompetensen. I ordinarie forum, till exempel introduktion för nyanställda, introduktion för nya chefer. Och
Vi ser också som jätteviktigt att få ihop den digitala kompetensen, vad då den definitionen är riktigt, med den generella kompetensen. För vi ser ju många av de förutsättningar som behöver skapas handlar inte om digitalisering, utan det handlar ju om ledarskap, förmåga till förändring, innovation etc. Och vi fick precis nu förra veckan också besked att vi har fått medel via Europeiska socialfonden för ett projekt kopplat till digital kompetens för administrativ personal och stödfunktioner tillsammans med några andra kommuner i närheten här, Umeå, Skellefteå, Örnsköldsvik, Piteå och Region Västerbotten. Och en konkret del som vi tittar på också tillsammans med HR-funktionen, det är hur vi då ska kunna få in det här med den digitala kompetensen i det arbetet med den generella kompetens- och ledarskapsutvecklingen. Och många gånger har vi fokus på nya medarbetare. Vad behöver de för verktyg? Men vi behöver också ha minst lika stort fokus på våra befintliga medarbetare. Och här håller vi på att titta på vilka kommunövergripande aktiviteter behöver göra. Vilka förmågor och kompetenser behöver samtliga medarbetare? Vilka behövs specifikt inom förvaltningarna? Vad behöver vi göra för nya medarbetare? Och vad behöver vi göra för våra befintliga medarbetare? Och det som kommer att bli väldigt viktigt och som kommer att bygga den här kulturen på sikt också, det är ju att vi verkligen måste jobba med kompetensutveckling i vår kommun. Vi måste snarare kanske värdera förmågan att till ständig förändring än att tro att vi hela tiden kan rekrytera den personal och den kompetens vi behöver. För kompetens kommer ju vara en färskvara i den snabba utveckling vi har. Så här är det otroligt viktigt att vi verkligen jobbar med kompetens, att reskilling och bygga kompetensen över tid. Det är också viktigt att vi drar nytta av den kompetens och de insikter som finns utanför vår organisation, som många också har varit inne på bland tidigare talare. Sen har vi vi måste också skapa en innovativ kultur, en innovationskultur. Och här har vi ett projekt som precis har etablerats och som det syftet är att skapa en innovationsplattform för Umeå. Och här handlar det helt enkelt om att samverka och stärka stadens innovationskapacitet och arbeta med komplexa hållbarhetsutmaningar. Och det handlar både om att öka förmåga till att arbeta över organisationsgränser, mellan kommun, näringsliv, civilsamhälle och akademi. Och verkligen öka kreativiteten och engagemanget i de här frågorna. Om vi går in på nästa del som då avser strukturen. Och de här kan ju många gånger vara ganska närbesläktade också. Men här gör vi ett arbete inom vår enhet, en gapanalys. Då vi tittar på vad som behöver skapas för att nå den digitala transformationen. Vi ska helt enkelt skapa en plan för vilka förmågor och förutsättningar som behöver skapas. Och det vi ser också i det här arbetet som nu har pågått i princip sedan enheten startades, det är att många förutsättningar som krävs för den digitala transformationen, de är ju inte unika för digitalisering. Ledarskapet, innovationen, utvecklingsförmågan, kompetensutvecklingen. Och vi ser också att det är väldigt svårt i den snabba förändring som sker i samhället att kunna sätta upp en specifik plan. Vart behöver vi vara om 5 år eller om 8 år eller om 10 år? Utan vi ser att vi måste skapa fokus på att skapa de förutsättningar som tar oss till framtiden. Vi kan inte exakt säga vart vi ska. Och i det här arbetet har vi använt oss bland annat av den förmågekarta som Mineras arkitekturgemenskap har tagit fram. Där man tittar då på både förmågor för ledning och styrning. Sen kärnförmågorna, vilket inte vi har fokuserat på i och med att vi jobbar centralt mot alla förvaltningar i kommunen. Men sen också verksamhetsstödet. Till exempel informationsförvaltning, personalhantering, ekonomihantering. Hur kan de här förmågorna, hur behöver de förändras för att kunna bidra till den resa vi behöver göra, den digitala transformation, för att kunna bidra till
ja, skapa de förutsättningar som krävs. Vi har också tittat på SKR strategi utveckling i en digital tid och de målområden som finns där. Så vi kopplar alla förslag och behov till de här områdena. Ett område som vi har identifierat och där vi ser att vi har stora gap idag, det är till exempel inom informationshantering och data som resurs eller som strategisk resurs. Och här har vi på enheten nu efter sommaren tillsatt en funktion för informationsarkitekt där vi jobbar strukturerat med hur vi ska säkerställa kvalitet på data och information. Och det kommer ju vara en absolut förutsättning att vi har koll på data och att vi tillgängliggör data för att kunna jobba med proaktiva medborgartjänster, utveckla det, men inte minst även för AI. Vi behöver också jobba med arkitektur på alla nivåer och det gäller ju allt ifrån strategisk arkitektur, övergripande verksamhetsarkitektur, informationsarkitektur och teknisk arkitektur. Och det kanske är främst teknisk arkitektur vi har haft fokus på och att det är lätt att tänka det när man tänker på arkitekturfrågan. Men arkitekturen måste ju hanteras i alla de här skikten. Och där ser vi också att det här projektet Arkinera som presenterades igår också kommer ha en viktig roll i vårt arbete och för att öka förståelsen kring behoven av arkitektur. Projektmognad och förändringsledning, där har vi behov av att öka projektmognaden, skapa en bättre process för hur vi arbetar med projekt och uppdrag. Vi har valt en projektmodell, projektil, samma som Region Västerbotten bland annat använder oss av, som vi ska implementera. Vi ser också behov av att komplettera det här med förändringsledning, då vi har fokus även på förändringsresan som individen behöver göra vid de omställningar som vi gör. Vi jobbar också med behovsdriven utveckling där vi har det som ett uttalat sätt för verksamhetsutveckling. Och där har vi både löpande aktiviteter för att öka kunskapen inom behovsdriven utveckling och tjänstedesign. Vi har ett ramavtal där vi kan avropa såväl kompetens som facilitering. Vi har ett designcoachnätverk och vi använder oss av SKRs innovationsguide i det här arbetet. Och kopplat till då det här SPIS-projektet och kulturen så ser vi också ett behov av att ha en struktur kring innovation. Hur tar vi hand om idéer? Hur för vi in dem så att det i slutändan skapar nytta? Och sen tittar vi mycket på hur vi kan skapa rätt förutsättningar både centralt i kommunen och i förvaltningarna. Vi har ju 8 förvaltningar i kommunen. Och det handlar om allt ifrån metoder för projektstyrning, förändringsledning, nyttorealisering, hur vi tar hem effekterna av de insatser vi gör. Så det är jätteviktigt att vi skapar en central struktur som alla förvaltningar kan använda sig av. På samma sätt behöver verksamheterna skapa en hel del förutsättningar när det gäller till exempel verksamhetsutvecklare som finns inom vissa verksamheter idag men inte överallt. Kanske till och med verksamhetsarkitekter. De måste ta ansvar för sin information. De måste sannolikt bemannas med förändringsledare. Vi har också ett digitaliseringsråd i kommunen som jag då koordinerar, som är en viktig länk mellan de centrala initiativen och de behov och förutsättningar som finns ute i förvaltningarna. Nästa del är då styrning som vi också har identifierat som en otroligt viktig del för att lyckas med den resa vi behöver göra. Och här har kommunen arbetat med en styrberedning, ett arbete för att titta på hur man kan säkerställa drifts- och utvecklingskapacitet både i nämnder, förvaltningar och i bolagen. Och här beskriver man bland annat en struktur. Det här är ett förslag som presenterades nu i november som ska beslutas relativt snart här, där man kopplar inriktningsmål och program till kommunens strategiska plan. Och de här inriktningsmålen och programmen beskriver ju en politisk inriktning för vissa sakområden och verkar ju då horisontellt och berör oftast flera nämnder och bolag. Och beroende på vilka nu inriktningsmål och program som man väljer, det här beslutas ju på fullmäktige
fullmäktigenivå så kommer det, oavsett hur det här faller ut, så kommer det få en ganska stor påverkan på hur de strategiska digitaliseringsfrågorna drivs. För inom ett sånt här program, då kan man samla allt ifrån strategier, samarbetsavtal och sådana där handlingsplaner. Så det här kan bli en jätteviktig struktur för det stora omfattande digitaliseringsarbetet som vi behöver göra. Och det handlar ju om att få in digitaliseringen i den ordinarie styrningen, och den här strukturen skapar goda förutsättningar för det. Det finns också nytt från i år ett verksamhetsutvecklingsanslag för digitalisering på 6 miljoner kronor, och det finns en digitaliseringsreserv på 16,5 miljoner kronor. Budgeten beslutades ju ganska sent här i höst, så det pågår ju diskussion nu hur vi ska skapa strukturer kring det här. En del som vi har jobbat med ett kommunfullmäktigeuppdrag under 2020 är att skapa en process hur vi fångar initiativ, hur vi prioriterar, beslutar kring de här utvecklingsinitiativen och hur vi tar hem effekterna av det. Och här har vi skapat en process. Den här bilden beskriver egentligen hur vi kopplar då det här utvecklingsanslaget och kanske den här digitaliseringsreserven till den här typen av initiativ. Men här har vi fokus på att processen ska byggas ute i förvaltningarna. Det är de som har behoven, som har idéerna, som ska genomföra förändringen, som ska ta hem nyttan. Och det här utvecklingsanslaget, det blir en möjliggörare, en extra pinne på brasan som möjliggör, som kan accelerera den här förändringen. Men här är det viktigt att det är förvaltningarna som måste göra sitt arbete. Och den sista delen som jag tänkte ta upp här, det är då samarbeten. Och det var någon av föredragshållarna igår som sa samarbete, samarbete, samarbete. Det är en absolut förutsättning för att vi ska lyckas. Och så är det, förstås. Och jag tänkte lyfta fram tre stycken viktiga samarbeten som vi har. Dels det strategiska innovationspartnerskapet med Region Västerbotten kring integrerad hälsa, vård och omsorg. Det vi försöker att identifiera nya arbetssätt mellan kommun och landsting som ligger bortom de typiska huvudmannagränserna, där man verkligen sätter patienten, brukaren, individen i fokus. Och det kan handla om att där görs ett stort arbete också kopplat till god och nära vård inom Region Västerbotten. Vi kopplar ju det här, behoven är ju detsamma, så det här initiativet ska stötta de initiativen. Och det kan ju handla både om mer generiska utmaningar kopplat till exempel juridik, datadelning, men det handlar också om att driva enskilda initiativ framåt. Sen har vi också ett avtal med universitetet, ett strategiskt partnerskap där man lyfter fram digitalisering och AI som ett av de prioriterade områdena. Och det leder oss naturligt in på Digital Impact North, ett initiativ där Umeå kommun, Region Västerbotten, universitetet, SLU och RISE samlas för att skapa en kraft i Umeå och med förstås närområden kring maskininlärning, AI och digital transformation. Gemensamt för alla de här initiativen, det är ju att vi måste ju identifiera lösningar inom behov inom kommunen som vi kan matcha mot lösningar inom till exempel universitet, men också ute i näringsliv bland startups och så. Så här behöver vi hitta en bra modell. Hur kan vi visa våra behov utåt och på det sättet skapa den här marknadsplatsen eller matchmakingplatsen så att vi kan sammanföra alla möjligheter som finns ute i samhället, på universitetet, hos invånare med de behov vi har. Och sen mina sista bilder här tänkte jag bara säga lite grann om vad som är på gång inom kommunen. Vi håller på att ta fram vi har faktiskt slutfört det arbetet, ska presenteras nu på fredag faktiskt på statsdirektörens forum. En visionsprototyp för framtidens invånarservice, invånartjänster. Vi har jobbat dels med ett insiktsarbete, ett visionsarbete och ett prototyparbete. Och det här kommer Jenny Lindgren att berätta mer om i session två här, alltså i ett av de andra seminarierna nu på förmiddagen, om ni vill fördjupa i det.
Sen har vi också gjort ett ganska omfattande arbete inom öppna data som börjar att bära frukt nu. Där vi har ett stort antal datamängder tillgängliga nu. Till exempel radonmätningar, energiförbrukning, handläggningstider för bygglov etc. Och den här plattformen för öppna data, det ser vi som en beslutsstödsplattform. Det ska vara ett underlag för politiker, tjänstemän, medarbetare att få tillgång till information som de kan bearbeta och ha som grund för beslut. Och samtidigt som vi då skapar en transparens för våra medborgare. Och det här kommer också presenteras i ett av föredragen som ni får titta i programmet för att hitta igen det nu på förmiddagen. Sen har vi också arbetat med ett projekt, ett arbete kring den flexibla och digitala arbetsplatsen. Det är på statsledningskontoret med de cirka 300 medarbetare som finns där. Hur kan vi skapa ett hållbart arbetsliv? Hur kan vi nå en högre mognad? Etc. Och det här projektet initierades faktiskt innan corona, men nu är det ju ännu mer aktuellt än någonsin. Vi tittar också på lokalfrågan. Hur ska våra lokaler vara anpassade framöver? I det här arbetet också tittar vi också på en förändringsmodell. Vi har tittat på ADCOR här, där vi med målet att kunna landa en gemensam kommunövergripande förändringsmodell för hela kommunen. Och sen håller vi också på att teckna ett klimatkontrakt som ska tecknas på tisdag tillsammans med 8 andra städer, där vi också lyfter fram digitaliseringen som en viktig möjliggörare i klimatomställningen. Och det kommer bland annat att ha fokus på utreda förutsättningar för en digital tvilling, hur den kan bidra till en klimatomställning, vem ska vara behovsägare för en digital tvilling för staden. Vi tittar på tekniska lösningar för att kunna ha dialog med medborgare, hur vi kan mäta progressen och bedöma förändringstakten i de insatser som vi genomför, men också hur vi kan värdera klimatnyttor vid val av utvecklingsprojekt i kommunen, bland annat kopplat till digitalisering. Yes. Det var det jag hade, några frågor. Har du kommit in någonting via chatten, Thomas? Du börjar få en liten applåd här också. Oj då, tackar. Så, det är det som är lite, det är fantastiskt med den teknik att vi kan ändå ha den här typen av sammankomster, men man saknar ju också återkoppling kanske och liksom energin i rummet som kan finnas. Men som sagt, stort tack för en jätteintressant presentation av allt spännande som händer i Umeå faktiskt kopplat till digitalisering. Ska vi se, Malin, vad har kommit in i chatten för synpunkter och frågor till Thomas? Annars hade jag precis det som står på slutet här, det här med medborgardialog. Det är ju otroligt viktigt att liksom på något sätt få en känsla för kanske både behovet också, men också progressen som du säger. Vad upplever medborgarna att liksom de olika känslor som man tar fram ger för värde och så? Vad har ni mer för liksom tankar kring att ha medborgardialog? Som jag tror Janet nämnde här också, så har vi ju haft medborgardialog vid utveckling av stadsdelarna. En cykel då man har, dels en cykel då man har funnits ute på olika platser i staden och tagit in dialog i synpunkter på det sättet. Men också via hemsidan, kommunens hemsida, på ett enkelt sätt man kan vara med och tycka till om stadens delar och utveckling. Men sen det gäller ju här när vi utvecklar våra tjänster, och det här kopplat till behovsdriven utveckling och tjänstedesign, så har vi ju väldigt stor fokus på det, och ambitionen är ju att alla tjänster som vi utvecklar ska ske utifrån invånarnas behov och tillsammans med invånarna, så att de blir en liksom naturlig del. Det har ju inte alltid fungerat så, kanske inte generellt inom offentlig sektor, men det ser vi jättestora behov av att göra det. Vi ska inte utveckla någonting som inte skapar värde för våra invånare. Nej. Nu har du ju haft den här tjänsten i ungefär 1,5 år. Har du upplevt några speciella organisatoriska utmaningar, frågar Fabian Arnheim. Ja, alltså Umeå kommun är ju en otroligt, vi har ju närmare eller ungefär 12 000 medarbetare. Vissa av de stora förvaltningarna, äldreomsorg, stödomsorg, utbildning, där är ju tusentals medarbetare. Det är ju som stora företag som med vitt skilda uppdrag men ändå ska samordna sig och hitta en röd tråd däremellan. Och självklart till det lägger man också den politiska
styrningen och den process som finns kopplat till det. Så det vi jobbar med inom vår enhet och det som liksom också är stora utmaningar, det är ju att hur hittar vi den här minsta gemensamma nämnaren som skapar nytta ut i verksamheterna, men också hur vi kan skapa de här förutsättningarna och förståelsen mot högsta tjänstemannaledningen och politiken. Så det är ju det är ju en utmaning, men vi ser ju absolut bland med den här styrberedningen och den här aktiverande styrningen med inriktningsmål och program, ser vi det som att vi är på väg till rätt håll där och skapar väldigt goda förutsättningar för det. Stora saker kan ju ibland ta ganska lång tid, men att det handlar om att kanske som i corona hålla i och hålla ut. Vi har fått in en annan fråga eller synpunkt från Andreas Lausson som säger just att det går ju inte bara att säga upp personer på grund av brist av intresse. Alltså, och han ställer en följdfråga. Hur skapar man den här viljan? Är det piska eller morot ni jobbar med? Nej, men det är ju liksom att skapa engagemang och få alla att vara delaktiga. Och liksom ett jättebra exempel tycker jag, det är det här bygglovs, alltså öppna data, och där man via vår öppna dataplattform visualiserar eller presenterar bygglovs handläggningstider för bygglov, någonting som säkert alla har berört om någon gång, varför tar det så lång tid med vårt bygglov. Och där har de satt upp en dashboard i fikarummet så att personalen liksom i realtid kan följa utvecklingen, så att man liksom ser att om vi jobbar effektivt, om vi effektiviserar våra processer, så ser vi att det skapar nytta hos invånarna. Det gäller liksom att vi får en mycket mer proaktiv hantering och feedback till alla medarbetare, så att man verkligen känner att man är en del i den resa som vi behöver göra. Så delaktighet helt enkelt, engagemang, att vi skapar det hos våra medarbetare. Och där får man alltså återkoppling i realtid kring vad som händer. Det är liksom en synlig bild av resultatet på en gång. Du, jättespännande. Helt klart. Tusen tack, Thomas Morén.